Sverige. Så får du stå i skuggan, då syns det nämligen inte. Du får ta lika mycket sol som jag tar. Det är inget... Så här är det! Jag är inte heller skuggan, jag får inte hemma. Vi är i Liden, några mil från din hemstad Sundsvall. Mest kända figuren i Liden dock är en kvinna som heter Wallis. Ja, vi ska återkomma till varför hon heter Wallis, men vi kan säga att hon är en människa vi har fått mest tips om i jakten på udda människor runt om i Sverige. Och det är inte så konstigt. Hon är gift med Berlinmuren. Och sexuellt. Och sexuellt attraherad av den. Herregud. Hallå där! Hallå där! Nu öppnas en dörr. Titta här. Hejsan, Fredrik. Wall Winter. Hej. Filip heter jag, hej. Wall Winter säger man, uttalar man det, ja. Får vi fråga hur allt det här började egentligen? Fastnade för Berlinmuren 61. Jag var 7 år bara. Så... Sen så växer du upp och så kommer du då i någon slags pubertet och man börjar upptäcka sig själv och sin kropp, ja, och vad man... blir kort sagt kåt på och så vidare. Och insåg du då att det var Berlinmuren? Kunde du se på bilder på Berlinmuren och tänka, gud, vad, alltså... Jag var alldeles snygg. Var det så? Verkligen? Ja. Du har ju också träffat Berlinmuren, har jag sett, ja, på bild, 1979. Då du gifte dig med honom. Hade du sex med Berlinmuren då? Inte då. Men du har haft det annars? Ja. Hur går det till? Det är classified. Är det det? Ja. Men är det typ, det är som jag kan se det, om jag skulle ha det så... Alltså det vill dra sig mot Berlinmuren i princip. Så, ja, men det tycker jag är lite väl. Ja, det är lite privat. Men har du haft några andra killar så att säga inom citationstecken då som du varit tillsammans med men inte gift dig med? Staket. Jag tycker om staket. Har du något staket här ute som du förtjust i? Röda staketet. Jag har ett uppe i sovrummet. Har du? Får vi se det? Ja. Du fick en liten nåtig blick där när du började prata om sovrummet. Och det är ingen som är allergisk mot katter. Jag är allergisk mot katter. Det är hemskt mycket katter. Hur många katter är det? 9 katter? Ja. Vad heter de? Jim, Tom, Kitty, Oda, Everest och det där är Denzel. Han är sjuk. Denzel? Som i Washington? Ja. Det här har jag aldrig sett hos någon annan människa någon gång. Inte. Att man har ett staket inne i sovrummet. Sover du någon gång med staketet i sängen? Nej, han är för stor. När, ibland när du ligger här i sängen så drar du staketet närmare dig kanske? Eller går dit. Eller du går dit på natten? Ja, där är en av murarna. Ja, det här är en replika av Berlinmuren då? Ja, en modell, skala 1-20. Och då sover du bredvid den skalan då? Skalmodellen? Ja. När byggde du den här då? På 70-talet. Är den där nummer 6? Ja, du har, hur många Berlinmurar har du byggt? 9. Och där har du då... Ja, han är van. Ja. Men hur reagerade du den här dagen 1989? En hel värld jublar över att Berlinmuren faller. Inte jag. Nej. Vad kände du då? Katastrof. Jag köpte den här då. Runt 1980-81. Det är inte många människor som köper vattenpass för att de gillar dem. Nej. Tror du att objekt kan bli svartsjuka på varandra? Kan den här muren, ja, bli irriterad för att du ligger med en annan mur där inne? Ja. Ska vi gå ner till den katalägiska kanske? Då sätter jag tillbaka den här. Du borde skära ner på rökningen, det är farligt ju. Kan du beskriva för mig känslan du upplevde första gången du besökte Berlinmuren? Wow. Han är snyggare än han är på bild. Så ungefär. En kram från mig kan aldrig betyda någonting för dig. Det är inte så för just det. Vad känner du nu? Jobbigt. Vad känner du? Vad känner du med? Får jag pröva att ge dig en kram? Jo, snälla. Tänk, det är inte så farligt. Vad känner du nu? Vad jobbigt. Det var verkligen det. Så där känner jag. Minns du när du första gången hade objektum 6? Ja, 12-13 år. Men får jag fråga om du var med Berlinmuren? Ja. Du stoppar upp en modell av Berlinmuren. Nej, inte så.
Det här tycker jag var väldigt... Ja, det kanske var ett övertramp. Jag var tvungen att ställa frågan. Det är väl lite väl magstarkt. Ja, då ska jag inte... Då be om ursäkt. Ja. Så här, det är okej att luta sig lite. Du behöver inte vibrera inuti nu av upphetsning. Då gör vi så här. Då står vi här och så kan ni säga en av oss gillar staketet lite extra mycket. Och två av dem gillar staketet, absolut. Men det var ett sant nöje att träffa dig och att i någon mån försöka förstå det som rör sig inuti dig. Nu tog jag på det igen. Det var inte meningen. Ja, det är inte så där jag menar. Vi måste gå vidare innan vi går ut. Ja. Paul Winter heter hon alltså. Hon bor i Liden utanför Sundsvall. Jag tycker att hon, man kan liksom så här ifrågasätta, man kan försöka rationalisera fram någon slags förklaring till sig själv och sådär. Ja, men så tänker hon nog. Men det funkar inte riktigt, så jag tycker det bästa är att bara låta Paul Winter vara och någonstans glädjas över att hon finns. Och man ska glädja sig åt att Paul Winter har hittat sin Berlinmur. Det är väldigt många människor tror jag famlar efter sin sexualitet och har ingen aning om vad de vill ligga med eller hur de vill ligga med det. Men hon har ju hittat det väldigt tidigt och nu är hon ju lycklig med det. Ja, och dessutom blir världen mycket, mycket färggrannare med personer som Paul Winter. Ja. 40 cig per dag.